Jesuas sista dagar, del 9. De 11 lärjungarna gick till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom tillbad de honom, men några tvivlade. Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt som jag befallt er. Och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. De 11 lärjungarna gick iväg till Galileen, men säkert inte innan den andra veckan efter uppståndelsen. Förmodligen senare, för Kristus visade sig för dem och Thomas i Jerusalem 8 dagar efter sin uppståndelse. Vilket berg det skulle gå till framgår inte. En gissning är berget Tabor, sydväst om Genesarets sjö. En annan är berget Hermon, nästan en dags vandring norrut från Kapernaum. Det mest troliga är ändå att det var någon av höjdsluttningarna omkring Kapernaum, där Jesus bland annat höll sin bergspredikan. Det var också vid detta tillfälle som han visade sig för 500 bröder, som Paulus berättar om i 1 Korinthierbrevet 15:6. Sedan visade sig Jesus en gång till för lärjungarna. Det var vid Tiberias sjön, och det gick till så här. Simon Petrus och Thomas, som kallades tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Zebedeus söner och 2 andra av hans lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till dem: Jag går ut och fiskar. De andra sa: Vi följer med dig. De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. Tidigt på morgonen stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Jesus sa till dem: Mina barn, har ni inget att äta? De svarade: Nej. Han sa: Kasta ut nätet på höger sida om båten så ska ni få. De kastade ut nätet, och nu orkade de inte dra upp det för all fisken. Jesus hade ju sagt att de skulle gå till Galileen och möta honom på berget där. Det är möjligt att lärjungarna först gick till stranden och sina båtar för att skaffa mat till sig och sina familjer. När Jesus mötte dem på stranden kan han ha sagt till dem att följa med till bergshöjden nästa dag. Lärjungen som Jesus älskade sa då till Petrus: Det är Herren. När Simon Petrus hörde att det var Herren drog han ytterplagget om sig, för han var inte klädd, och kastade sig i sjön. De andra lärjungarna kom efter i båten med fisknätet på släp. Det var inte långt från land, omkring 100 meter. När de kom i land fick de se en koleld och fisk som låg på den och bröd. Jesus sa till dem: Bär hit av fisken som ni fick nyss. Simon Petrus steg i båten och drog upp nätet på land. Det var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många gick nätet inte sönder. Jesus sa till dem: Kom och ät. Ingen av lärjungarna vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var den tredje gången som Jesus visade sig för lärjungarna efter att han hade uppstått från de döda. När de hade ätit sa Jesus till Simon Petrus: Simon, Johannes son,
älskar du mig mer än de andra?" Han svarade: "Jo, Herre, du vet att jag har dig kär." Jesus sa till honom: "För mina lam på bete." För andra gången frågade han: "Simon, Johannes son, älskar du mig?" Han svarade: "Ja, Herre, du vet att jag har dig kär." Jesus sa till honom: "Var en herde för mina får." För tredje gången frågade han: "Simon, Johannes son, har du mig kär?" Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade: "Har du mig kär?" Och han svarade: "O Herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär." Jesus sa: "För mina får på bete. Jag säger dig sanningen. När du var yngre spände du själv bältet om dig och gick vart du ville. Men när du blir äldre ska du sträcka ut dina händer och en annan ska spänna bältet om dig och leda dig dit du inte vill." Detta sa han för att ange med vilken död Petrus skulle förhärliga Gud. Sen sa han till honom: "Följ mig." Petrus vände sig om och såg att lärjungen som Jesus älskade följde efter. Han som vid måltiden hade lutat sig mot Jesu bröst och frågat: "Herre, vem är det som ska förråda dig?" När Petrus såg honom frågade han Jesus: "Herre, hur blir det med honom?" Jesus svarade: "Om jag vill att han ska vara kvar tills jag kommer, vad rör det dig? Följ du mig." Så spreds ryktet bland bröderna att den lärjungen inte skulle dö. Men Jesus hade inte sagt till honom att han inte skulle dö, utan: "Om jag vill att han ska vara kvar tills jag kommer, vad rör det dig?" Petrus hade ju emot sitt löfte förnekat Jesus tre gånger. Hans hjärta var ångerfullt, förkrossat och botfärdigt. Detta visste Jesus. Han insisterade på att Simon skulle visa sin kärlek genom att vara en herde för mästarens får. Genom detta fick Simon tillbaka sin ställning bland lärjungarna. Det är den lärjungen som vittnar om detta och har skrivit detta. Och vi vet att hans vittnesbörd är sant. Jesus gjorde också mycket annat. Men om varje händelse skulle skrivas ner, tror jag att inte ens hela världen skulle rymma de böcker som då måste skrivas. Här slutade Johannes evangelium. Det är oklart om han skrev detta före eller efter sin tid på Patmos, där Herren själv gav honom uppenbarelseboken, men det kanske inte har någon avgörande betydelse. Det som har betydelse är vad Herren uppenbarat genom denna benådade gudsman. Han visade sig för dem efter sitt lidande och gav dem många bevis på att han levde när han under 40 dagar lät dem se honom och talade med dem om Guds rike. Vid den måltid med apostlarna befallde han dem: "Lämna inte Jerusalem, utan vänta på vad Fadern har lovat, det ni har hört av mig. Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande." När de nu var samlade frågade de honom: "Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta riket åt Israel?" Han svarade dem: "Det är inte er sak att veta vilka tider eller stunder som Fadern i sin makt har bestämt. Men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns." När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp och ett moln tog honom ur deras åsyn. Mästaren hade tagit med sig lärjungarna till Olivberget.
De hade nu förstått att riket kommer som ett resultat av Messias lidande. 10 dagar senare skulle de få ta emot kraft när den helige ande kom över dem. Det moln som tog upp honom var samma moln som fyllde tabernaklet och ledde Israels folk genom öknen i 40 år. Olivberget är också platsen för återkomsten. Medan de såg mot himlen dit han steg upp, stod plötsligt 2 män i vita kläder hos dem. De sa: Galileer, varför står ni och ser mot himlen? Denne Jesus som togs upp från er till himlen, han ska komma tillbaka på samma sätt som ni såg honom stiga upp till himlen. Då vände de tillbaka till Jerusalem från berget som kallas Olivberget och ligger nära staden, en sabbatsväg därifrån. När de kom dit gick de upp till den sal på övervåningen där de brukade vara. Petrus, Johannes, Jakob, Andreas, Filippus, Thomas, Bartolomeus, Matteus, Jakob, Alfeus son, Simon Zeloten och Judas, Jakobs son. Alla dessa höll enigt ut i bön tillsammans med några kvinnor, Jesu mor Maria och hans bröder. När Herren Jesus hade talat till dem togs han upp till himlen och satte sig på Guds högra sida. Och det gick ut och predikade överallt. Och Herren verkade tillsammans med dem och bekräftade ordet genom det tecken som åtföljde det. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder på samma gång. De flesta av dem lever än, även om några har insomnat. Sedan visar han sig för Jakob och därefter för alla apostlarna. Allra sist visar han sig också för mig, som för ett ofullgånget foster. När pingstdagen kom var de alla samlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den heliga ande och började tala främmande språk, allt eftersom anden ingav dem att tala. I Jerusalem bodde fromma judiska män från alla folk under himlen. När dånet hördes samlades folkskaran och alla var skakade eftersom var och en hörde sitt eget språk talas. Häpna och förundrade frågade de: Är det inte galileer alla de som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål? Vi är parter, meder och elamiter. Vi bor i Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, i Pontus och Asien, i Frygien och Pamfylien, i Egypten och i trakterna kring Kyrene i Libyen. Vi är inflyttade från Rom. Vi är judar och proselyter, kretensar och araber. Ändå hör vi dem tala på våra egna språk om Guds väldiga gärningar. De var alla häpna och förvirrade och frågade varandra: Vad kan det här betyda? Men andra sa hånfullt: Det har druckit sig fulla på sött vin. Då steg Petrus fram tillsammans med de 11, höjde sin röst och talade till dem. Judiska män och alla Jerusalems invånare, detta ska ni veta. Lyssna till mina ord. Det är inte som ni tror att det är berusade. Det är ju bara 3:e timmen på morgonen. Nej, det är detta som är sagt genom profeten Joel. Och det ska ske därefter att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era gamla män ska drömma. Era unga män ska se syner. Också över tjänar och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Och jag ska låta tecken synas på himlen och på jorden. Blod, eld,
och rökpelare. Solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Och det ska ske att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Israeliter, hör dessa ord. Jesus från Nazaret var en man som blev erkänd av Gud inför er genom kraftgärningar, under och tecken. Genom honom gjorde Gud detta mitt ibland er, som ni själva vet. Efter Guds bestämda plan och beslut blev han utlämnad, och med hjälp av det laglösa spikade ni upp honom och döda honom. Men Gud har uppväckt honom och löst honom ur dödens vånda, eftersom det inte var möjligt för döden att behålla honom. David säger om honom: jag har alltid haft Herren för ögonen. Han är på min högra sida. Jag ska inte vackla. Därför gläder sig mitt hjärta och jublar min ära. Också min kropp får bo i trygghet. Ty du skall ej lämna min själ åt dödsriket. Du skall ej låta din fromme se förgängelsen. Du lär mig livets väg. Inför ditt ansikte mättas jag av glädje, av ljuvlighet på din högra sida för evigt. Bröder, jag kan öppet säga att vår stamfar David är både död och begraven. Hans grav finns här hos oss idag. Men han var en profet och visste att Gud med ed hade lovat att sätta en av hans ättlingar på hans tron. I förväg såg han Messias uppståndelse och sa: ty du skall ej lämna min själ åt dödsriket. Du skall ej låta din fromme se förgängelsen. Denne Jesus har Gud uppväckt, och vi är alla vittnen till det. Han har blivit upphöjd till Guds högra sida och fått den utlovade helige ande av Fadern. Och han har utgjutit det som ni ser och hör. David har ju inte stickit upp i himlen, men han säger: Herren sade till min Herre, sätt dig på min högra sida till dess att jag har lagt dina fiender som en fotapall under dina fötter. Därför kan Israels folk veta säkert att denne Jesus som ni korsfäste, honom har Gud gjort till både Herre och Messias. När de hörde detta högg det till i hjärtat på dem. De frågade Petrus och de andra apostlarna: bröder, vad ska vi göra? Petrus svarade dem: omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då får ni den helige ande som gåva. Löftet gäller er och era barn och alla dem som är långt borta. Alla som Herren vår Gud kallar. Med många andra ord vittnade han och vädjade till dem: låt er frälsas från det här bortvända släktet. Det som tog emot hans ord döptes, och antalet lärjungar ökade den dagen med omkring 3000. De höll troget fast vid apostlarnas undervisning och vid gemenskapen, brödsbrytelsen och bönerna. Varje själ greps av bävan, och många under och tecken gjordes genom apostlarna. Alla de troende var tillsammans och hade allt gemensamt. De började sälja sina egendomar och ägodelar och delade ut till alla efter vars ens behov. Varje dag var de troget och enigt tillsammans i templet, och i hemmen bröt de bröd och delade måltid med varandra i jublande innerlig glädje. De prisade Gud och var omtyckta av hela folket. Och Herren ökade var dag skaran med dem som blev frälsta. Det som vi allmänt betraktar som den första pingsten
då den helige ande utgjuts över Jesu lärjungar var egentligen den andra pingsthögtiden, eller Shavuot. Den första pingsten skedde vid berget Horeb, där Gud gav lagen under ett fantastiskt fyrverkeri av eld och rök. Pingstfesten var från början en skördefest, då förstlingen av årets gröda var fram som offer. Andra Moseboken 23:16 och fjärde Moseboken 28:26. Bland de judiska rabbinerna uppfattades pingsten som en fest till minne av laggivningen. Slutsatsen blir att Israels folk faktiskt var de första pingstvännerna. Detta är Jesu Kristi uppenbarelse som Gud gav honom för att visa sina tjänare vad som snart måste ske. Han sände sin ängel och gjorde det känt för sin tjänare Johannes, som har vittnat om Guds ord och Jesu Kristi vittnesbörd, allt vad han själv har sett. Salig är den som läser upp, och saliga de som lyssnar till profetians ord och tar vara på det som står skrivet i den, för tiden är nära. Från Johannes till de sju församlingarna i Asien. Nåd vare med er och frid från honom som är och som var och som kommer, och från de sju andarna framför hans tron, och från Jesus Kristus, det trovärdiga vittnet, den förstfödde från de döda och härskaren över jordens kungar. Han som älskar oss och har löst oss från våra synder med sitt blod och gjort oss till ett kungarike, till präster åt sin Gud och far. Hans är äran och makten i evigheters evighet. Amen. Se, han kommer med molnen, och varje öga ska se honom, även det som genomborrat honom. Och jordens alla stammar ska jämra sig för hans skull. Ja, amen. Jag är A och O, säger Herren Gud, han som är och som var och som kommer, den allsmäktige. Jag, er broder Johannes, som i Jesus delar lidandet och riket och uthålligheten med er, hade kommit till ön som kallas Patmos, för Guds ords och Jesu vittnesbörds skull. På Herrens dag kom jag i anden och hörde en stark röst bakom mig, som en basun. Skriv ner i en bokrulle vad du ser och skicka den till de sju församlingarna i Efesos, Smyrna, Pergamon, Thyatira, Sardes, Philadelphia och Laodicea.